Hej, jag heter Fredrik Andersson och är idrottskonsulent och projektledare på NSEM Vinteridrott. Om du vill utvecklas och bli så bra som möjligt, då ska du komma till Östersund. I regionen kan du leva och bo, studera och arbeta i kombination med din idrottsutveckling. Vi är världsledande inom idrottsforskning. Vi har nära till fjällen, vi har tillgängliga anläggningar och staden erbjuder många aktiviteter. Som shopping, nöjen, stora arrangemang och friluftsliv runt husknuten som ger dig en hög livskvalitet. Jag heter Nina Lundberg och jag kommer ursprungligen från Umeå, men nu bor jag i Östersund för att jag vill åka mera skidor. Och jag hade för mig att det fanns ett projekt här och jag googlade om det. Så att då tog jag kontakt med projektet då och det, ja. Och då blir det skidåkning, gör någonting med? Ja, jag pluggar på Mittuniversitetet idrottsvetenskap. Jag är med som en tränare för Nina. Och så har jag varit med på lite andra samlingar så också som förbundet anordnar. Så jag har kört med henne nu under vintern och utvecklat hennes skidåkning lite. Och jag har en idrottsvetenskaplig utbildning också i botten. Och sen så har jag jobbat som skidlärare i 3 säsonger. Och har en skidlärarutbildning då. Så det passar bra med Nina då, som behövde lite skolning, helt enkelt. Min roll i det här projektet är att vara länken mellan Mittuniversitetet och idrotten. Vad jobbar du med där då? Ja, på universitetet så jobbar jag som lärare och forskare inom sportteknologiområdet på en avdelning som vi kallar för Sportstech, där vi tar fram egentligen sport- och friluftsprodukter. Vi har även ingenjörsstudenter då som studerar inom det ämnesområdet. Och hur kopplar man ihop det då med NUCM? Ja, tack vare den kompetensen hos våra medarbetare och studenter som finns då inom det området, så har vi kunnat använda det för att till exempel ta fram individanpassade proteser för längdskidåkning, en sitski-sits och en curlingstick. Varför kommer man till Nationellt vintersportcentrum då? Ja, vi fick ju en kontakt vid Sollefteå-EM. Och sen vidareutvecklar vi det lite och därav tror jag att vi har fått chansen att komma hit. Vad skulle det betyda för till exempel kärnkocken om kärnkockspelaren ska komma hit och bo i Östersund och plugga och kunna träna här på heltid? Det tror jag kan betyda jättemycket för hela vår sport framöver här. Va? För att i dagsläget så har jag väl koll på att vi är en 6-7 unga spelare som vill satsa på detta, och kan man då få hit dem där alltihopa ligger med tester och grejer och här finns ju is och allt här, då tror jag att det är en kick för oss inom källkocken. Har du inte packat väskorna ännu? Tveka inte att kontakta oss, så ska vi göra vad vi kan för att välkomna dig till vår region. Välkommen hit!